Inom trädet, Anne. Är det sjukt? Jag vill inte annat bara inom trädet, är det sjukt? Tacka vare med, tacka triangeln, tacka vare med, det kan du. Tacka triangeln. Tre minuter kvar, Janne. Slapp någon av med dina benen. In med armbågarna, två står upp, bryt kvar. Starka benen. Var den öppen nu, Janne. Han kör också rabbar. Kryp in långt i hans gar nu. Kryp in i hans gar. Akta landet. Akta högerna. Akta om platsen. Akta om platsen. Där ja. Bra Johannes. Innan från det vi gör. Innan du sätter ner. Kom upp och ta rygg där. Kom upp och ta rygg där. Bra. Här på det Vilja. Här är motan. De är inhockarna. Kom ut. Där. Inhockarna. Passa sig inte på en björn nu. Nu vilken du svittar. Bra. Där ja. Ta mera position, hitta mera position. Position där ja. Det är mot den. Bara bra. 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 Tycker ni att jag har huvudet? Jag var på passeringen. Vänster handen för att jobba med mer huvudet. Bra med huvudet där. Tryck på din huvud. Långt in. Bra ja. Bra. Bra. Nu klättrar vi. Upp armhålen, in med armhålen. Bra. Passera, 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 passera. Etablera position. Etablera position. Bra. Vi drar med armhålen. Bra. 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 Andas där är det Anne. Jag vill inte andas där Anne. Där är det. Jag är uppe går där. Ska ställa dig upp nu. Annars kan vi göra. En man går där bakom där. In med armbågarna, post upp. Ja, det kommer snart, Vilja. Tryck ner den, tryck ner den, tryck ner den. Här nu, kom igen nu. Tår upp i tårten, Vilja. Tryck ner hans höga knä. Ditt vänster hand, ditt vänster hand. Fortsätt jobba där. Ditt vänster hand. Kom igen, ja. Där, ja. Ditt vänster hand. Gå upp igenom ditt vänster. Där, ja. Fortsätt gå runt. Där, ja. Akta av, akta av, akta av. Där, ja. Passera, passera. Det blir en popcorn. Här får vi stå emellan.